Nu ska ni få höra en låt ifrån det nya albumet Dark Companion. Och låten heter We're Not About to Fall Apart. Och det är förstås Lars som har skrivit och sjunger den här låten. Med sig har du Emma Ahlberg Ek på fiol och Mikael Nilsén på keyboard. Varsågoda. Gone far away. Don't know where she won't see. She don't talk to me. Won't look my way. In her complete control. This day. Fall apart.